Så, äntligen framme vid första stoppet, Kallsjön, ett av Sveriges finaste put-and-take-vatten. Så vi har slått upp tälten, redo att fiska, men fisket sög. Det var inte så bra som det sägs var, så vi packade ihop allting igen. In i bilen, ut på vägarna mot nästa mål. Tjena, åh fy fan vad jag är trötta. Det blev att vi tältade, vi packade ner skitet och så satte oss i bilen och gav oss ut på vägarna igen. Mot ett nytt mål den gången. Vi tänkte först ta Mora, men nu är vi uppe i bergen i Sälen istället. Så vi, här ska vi fiska lite, men först ska vi äta frukost. Och försöka ta oss en, två timmar sömn i alla fall. Sen ut och jaga i älvarna här efter harr och röding. Så vi synas sen igen. Kom igen då. Fan, ska jag ta ett flygspöt? Där. Ja, där har jag. Åh. Nej, jo. Den är kvar. Åh, den kämpar emot. Åh, vad gött. Oj, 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 vad fin. Wow, så fin. Mm. Nu simmar jag tillbaka. Yes! Fy fan vad gött jag satt den. Jag har jagat och jagat och gått. Jag har myror och mygg och skit. Och björnskit och älgskit och allt för att hitta lite vatten. Att få fisk. Och nu fick vi äntligen fisk efter ett tips. Så nu ska jag fortsätta fiska här och försöka fånga fler. Häng med. Smacka på. Ja, så är det. Oh, den är fin. Sa ju det. Ta det lugnt. Fin. Hopp i. Tar vi en till.
Yep. Nej. Där bilen efter ett litet fiskpass. Vi fick spöböj. Så jävla gött var jag er fick i öring. Nu ska vi söka fixa lite och äta och dricka och skit. Och sen ska vi se vi ska ha näst. Så var häng på. Den är i där inne. Herre. Fy fan vad glad, äntligen en här. Fan, nu ska jag ta en till. God dagen, ni rör det lördag? Jag såg ut för jävla skönt eller inte, jag vet inte. Han tog mig en runda när jag sov i alla fall. I bilen, han körde en runda så. Jag har ju pratat med lite lokalbyrå om att fiska här och vi har fått lite tips. Och flyg och spinnvar kan inte hjälpa dem. Det är bottenmeter med mask, så vi ska dra och testa bottenmeter med mask på ett ställe och hoppas på att det ligger. Så vi syns då. Ha det gött. Ja, här står vi och bottenmeter i fjällen. Blivit någon sik och abborre hittills. Väntar fortfarande på hörren. Får vi se om de kommer. Det här är en. Där är en. Den är fin. Så ja. Jag ska ta loss krukorna lite försiktigt. Jag går ut och själv och fiskar i buschen för Erik. Kastar in handduken, det är lördag kväll. Vi ska röra oss snart, imorgon ska vi röra oss hemåt. Så jag är ute och fiskar sig själv. Ja, hej. Smält på nu då. Gå djupt. Där. Ja då. Ja, när jag gick ner djup på djupet. Åh, vad gött. Jag visste den var då.
Uff, vilket hugg. Den var stor. Så nu är det blänkte till. Så nu den. Den var uppe vid ytan skulle hugga. Där satt den. Detta var en fighter. Det var en fighter. Skammen den som ger sig. Ja, ta försiktigt. Ytterligare en fin liten öring. Hej då, öringen. Den var lite fightig faktiskt. Vad trevligt. Tar vi en till. Ja. Så fin. Jag visste den var där. Jag gick bara ner, svävade ner sakta så den gick lite djupare. Då låg den ner nere. Fan vad gött. Ytterligare en fin. Kameran hade inte tippat tre. Så ni såg nog inte fighten. Men han här får hoppa tillbaka. Och sen säger jag hej då till sälen. För nu ska jag packa ihop. Nu säger vi hej då till sälen. Vi har haft ett inte jättebra fiske. Långt under förväntningarna. Vissa har fått upp en del öring. Jag fick upp en här. Erik fått upp lite siklöja. Och den abborre har kommit upp jätte. Men man vill ju ha röding. Bäckröding. Med flera harrar. Men ja, sånt där fisket. Men vi har haft jävligt trevligt fina tur i alla fall. Det tror jag Erik också tyckte. Ja då, jag tycker det har varit fint fiske även om vi inte fick det vi ville ha. Ja. Så att, men det är väl fel på årstiden. Så ja. Att det är sånt man får leva med. Och flyga absolut inte funkat. Det var ett spinnfiske som var det bästa. Ja, vi får se vad vi åker här näst. Så håll ögonen öppna.